Jag känner att jag kommer att rasa ihop. Jag kommer inte ens att klara mig innanför dörren till mitt jobb, så kommer jag att ligga där och... Alltså min smärta, den stegras hela tiden. Och med den här jakten som Försäkringskassan har efter mig och alla andra, så är jag så pass stressad att jag orkar liksom inte. Jag kan inte jobba just nu. Och jag vill ju jobba. Många människor är oroade och bekymrade. Tänker, hur ska det gå för mig? Och det här måste vi kunna möta på ett bra sätt. Vad finns det för svårigheter med att ta emot den här gruppen? Väldigt många arbetsplatser är ju idag inte särskilt anpassade för att ta emot personer som har ett arbetshinder, ett funktionshinder på något sätt. Och det gör ju då att då måste vi hjälpa till med anpassningarna, och det är det vi till exempel har arbetsterapeuterna till då. Bara i Gävle är det 100-tal personer som blev utförsäkrade vid årsskiftet. För att möta det ökade trycket har Arbetsförmedlingen nyanställt specialister inom rehabverksamheten, som psykologer, arbetsterapeuter, socialkonsulent, men även fler förmedlare. Men det räcker inte, anser Mats Eriksson och Ann-Katrin Persson, som dragits med svåra smärtor och olika bidrag i många år. Jag känner folk som har blivit tvingade till arbetsprövning när man svimmat av för mycket smärta. Det är verkligheten idag. Hur det här kommer att fungera, det vet jag inte. Det är ren katastrof för samhället. Vi är utkastade. Utanförskapet som de vill minska, det ökar drastiskt istället.